av den där man gjorde på. Ja, jo. Men den går inte. Den kör man inte till. Alltså de som är riktigt, riktigt vass. Det är ju lite främt faktiskt. Du kan köra en så hög precision. Och så är ju fjärde så bra. Ja, det är en hat i gruppen. Man fick ju loss att de har splitter av det här. Det gick att de drar ut på en annan och hat. Jag tror det var bra, för det var väldigt bra. Det var väldigt bra. Det har ju varit så jäkla tätt. Det har gått att mata från ett håll till det där brunnen. Det har ju varit stopp. Ja. Det är ju sprickan. Vi fick igenom illen då, så vi lånar en vägg. Och samma procentat. Vi fick igenom någonting. Det var det som kom.
känns bara som man hittar en fel kant. Det såg jävligt smidigt ut. Det var liksom när du klickade på batteriet på ditt handelsryck. Ja, precis. Klickade in, klickade ut. Ja. Det låser bara också när du klickar in. Och så går den lilla ut. Snabbt upp. Det är riktigt smidigt. Det är ju skönt att slippa gå ut och greja som på gammalt jordbrukare. Det var ju mycket sent, men det var mycket som du har tagit. Jag tar ju grävare som är fan klar. Jag har inte sagt det här också. Ja, precis. Det finns ju alltid någonting du vill ha en grävare till om du behöver. Vill du ha iväg med en sån här scenär? Nu är det väl att få in den här. Nu, så hoppar vi.